Nu ska vi backa bandet, Steffo. För två år sedan så dominerade ju flyktingkrisen den politiska agendan. Inte bara här i Sverige utan i hela EU. Antalet asylsökande då i Sverige blev ju extremt stort och en mycket tuffare politik infördes. Och Anders Pilblad, god morgon. Nu har Migrationsverket publicerat en ny prognos över migrationen. Hur ser den ut? Ja, det är så att några gånger per år, fyra gånger per år, så ska man då rapportera till regeringen hur det ser ut. Och det är inte så märkligt. För om vi kan bara titta på den här kurvan för två år sedan som slutade med 163 000. Och ni minns ju, ni var själva inne på hur den politiska situationen var i Sverige på grund av det. Förra året så minskade det till 29 000. Och prognosen nu för år är 23 500, vilket faktiskt är mindre än färre än vad man har trott tidigare. Då ska man också ha klart för sig att det finns vissa saker som Migrationsverket har lovat regeringen att klara av. Till exempel att man ska hantera alla ärenden av ensamkommande som kom 2015-2016. Det kommer man inte hinna med i år. Och det är ju ett misslyckande förstås för Migrationsverket. Men det är helt enormt stor skillnad, Anders. Ja. Jag menar, kriget i Syrien pågår ju fortfarande. Vi har de största flyktingströmmarna sedan andra världskriget. Det är till och med fler människor nu än efter andra världskriget som är på flykt. Vilket förstås också beror på att vi är fler människor i världen. Men vi har ju oerhörda konflikter på så många platser i världen. Så att visst, så är det absolut. Så behovet av att fly är konstant och stort. Men de som kommer hit är mycket, mycket färre. Och det här kring 23, 24, 25 000 är en ganska normal nivå historiskt sett, va? Om man tittar bakåt de senaste 15 åren i Sverige så har vi haft både under det och över det. Också lite beroende på hur det har sett ut i världen. Så att, jag vet inte om man ska säga att det är en normal nivå, för det fortfarande anses att det var en ganska hög nivå. Mm. Valår nästa år, Anders. Ja. Hur stor kommer den här frågan bli, tror du? Ja, jag tror att om vi tittar på den här mannen, Jimmy Åkesson, och om vi tänker på Sverigedemokraternas enorma framgångar. Nu tänker jag inte på opinionsframgångarna, för opinionsmätningar, det kan ju, som Göran Persson sa, det kan gå upp och det kan gå ner. Det har gått väldigt mycket upp för SD sedan valet, men det gick också upp väldigt mycket förra valresultatet. Och det där finns några partier som håller stenhård koll på. Ta till exempel Ulf Kristersson, Moderaterna. För tittar man på dem som röstade på Sverigedemokraterna i förra valet, så var det hela 29% av dem som röstade på Moderaterna i valet innan. Mm. Det finns alltså väljare som röstar hem. Allt det här är siffror som jag har plockat från valet, ni vet SVTs vallokalsundersökning, som är väldigt stor. Men det här gäller inte bara Moderaterna, det gäller även Socialdemokraterna. Mm. Något färre, va? Var det 16%. Mm. Fortfarande väldigt, väldigt många. Då kan man ju tänka sig att om det då finns väljare som bestämmer sig för att överge sina tidigare partier för just Sverigedemokraterna, så kan det finnas en fråga, och det handlar om migration, handlar om flyktingpolitiken, som uppenbarligen för de som har valt att lämna de här partierna har varit väldigt, väldigt viktig. Vi ser nu också, vi har sett, tycker jag, under flera års tid, hur flera partier har positionerat sig med en tuffare migrationspolitik, en tuffare flyktingpolitik. Titta på den här informationen, eller vad man ska säga, från Socialdemokraterna, där jag hämtat från Facebook här om veckan. Sverige ska vara ett tryggt land. Regeringen ger besked om att förlänga Sveriges gränskontroller. Vi slår vakt om Sveriges säkerhet, och som bild på passkontrollanter. Mm. Det här är alltså då ett budskap som Socialdemokraterna vill ha ut, alltså att man kopplar då säkerhet till passkontrollanter. Det här blir ju ett ramaskri inom väldigt många av Socialdemokraterna som kanske har vikt sina politiska liv just åt att värna om att det ska kunna komma många flyktingar till Sverige. Och se också hur till exempel Centerpartiet här har som slagit tillbaka och drivit lite med Socialdemokraterna. Ja, att inte dra den kopplingen. Nej, precis. Så låt oss säga så här, jag tror att migrationspolitiken, flyktingpolitiken, kommer att bli en enormt stor fråga inför nästa val. Jag tycker att man ser det redan nu. Vi ska också säga att den här annonsen, den har man nu dragit tillbaka i det tysta. Den finns inte längre på Facebook. Okay. Mm. Ikväll kommer nya siffror, Anders. Det gör det. Mm. Jag har sett dem. Jag säger inget mer. Oj! Alltså opinionssiffror. Ja, precis. Vi kommer då, TV4 kommer att ha vårt sammandrag. Så att, kan släppa någonting. Det har hänt saker. Okej. Okay. Ja.